Ännu en härlig dag i skördefesttiden. Skördefestveckan. Det är lördag. Och solen skiner, himlen är blå. Nu ska jag ner på torget i Borgholm. Här har vi en Adria då, Coral Plus från 2024. Här var det långbäddar och stort kylskåp. Jättestort, sån här vill man ju ha. Oj, oj, oj. Så du har köpt den här redan eller? Och här är köket också. Oj! Ja, det var fint att se en ny Adria. Delar ut mjölk också. Gratis är gott. Det är allt möjligt där. Det här vatten, den som är lagad i 24 månader, den har tagit slut. Det har dock 2 månader. Det är herrgård och press. Det är en massa ostsmak här. Vad är det där för något? Svensk skidskytte var det här. Ja just det, här får man testa skidskytte. Johanna var här som gillar skidskytte så mycket. Ja, det var verkligen vilken folkfest det var här i Borgholm. Alla möjliga aktörer här och snart blir det parad också. Toast kanske? Det är kantareller på burk och svamptoast har de.
brasseriet här som brassar hamburgare och majs, ser det ut så. Och lite gott och blandat, där inne är det bar också. Korvosten? Skördeosten. Jag tänkte att de stoppar till korv i osten också. Skördeosten är det nu. Ja, den var gräddig och fin du. Mm. Vad är det? Vad är ni för några ölandsost? Härligt. Handstickad ull. Mm. Här sitter den ömma modern som ska med i paraden snart. Det är sista rycket nu.
Det var en gullig liten parad. Ja. Musik och glädje. Nu ska jag gå och sätta mig vid mamma igen. Så kommer väl paraden dit, tänker jag. Ja, nej, det är härligt när städer och byar lever upp och man får träffa alla, både boende och inresta. Och ni är så fint här inne. Tack. Jag har inte varit här på hela sommaren. Nej. Nu är det dags. Ja. Ja, jag förstår. Ser ingen med någon röd jacka där. Får nog gå tillbaka och leta då. Ja,
Ja, precis. Men det var ju alldeles för varmt idag. De där gröna köpte de vaserna där. Kan inte köpa. Fan, så ska jag köpa så på hörnan. Ja, det kan du köpa. Men det är nog inte ett sol. Jag har inget att ta så ska få en lite sol. Ja, gör det. De här lamporna är häftiga med. Nej, precis. Jag ska ändå åka hem i morgon. De här skålarna var ju fina. Nej, jag tyckte det var jättebra. Då går vi in på Favo, våran bakgård här. Ska vi ta oss lite skördefika, modern och jag. Det luktade grillat tror jag. Det här grillar de hamburgare tror jag det ser ut som. Om det finns något ledigt. Var det upptaget? Det verkar inte som de har det längre. Ja, det är det ni gör. Det är ost och skinka. Det är makrobar. Åh, hennes ryttarkaka är jättegod med. Räkmar tar du i alla fall. Ja. Du sätter det här nu så ska jag hämta vatten då. Ska du ha vatten med dig? Ja. Ta bestick med dem. Ta det. Ja, kolla, nu är de här och dansar. Åkerbokonstnärerna. Här har de en liten broschyr där man kunde läsa om konstnärerna. Så det var mysigt. Okay. Det här tycker jag är fint. Så när de använder tidnings urklipp. Nej, jag vet inte. Nej, det är olika smak. Det är tur att man är olika. Det är fina, drömmiga tapeter också som man tydligen kan beställa. Ja, jag får det.
klockan 15. Då åker vi i form av bokningsregn den här gången. Det är på Storgatan, mitt emellan kaffe, fogarolli och tapp och bort. Kommer att kastas i massor med gott godis från den halvbalen där. Förbereds det godisregn här. Vi hade alldeles strax dags för godisregn. Vi ska börja klockan 3. Och jag tänker så här nu, att alla ni vuxna som står här, försök att släppa fram alla barn. För framförallt är det barnen som ska ha det här godisregnet. Och jag tänker att ni som är barn och väntar på regnet och har godis, vi fångar godiset med händerna. Vi fyller godisregnet ut då. Ja, det ser bra ut. Han hörde inte. Är ni redo för godisregn? Ja! Hör du där, Tito? Kenneth hör inte. Är ni redo för godisregn? Ja! Kan du köra? Ja, säger han. Då räknar jag ner från 5. 5, 4, 3, 2,